Förr sa man tennisarmbåge, men nu vet vi att epikondylalgi i högsta grad är arbetsrelaterad. Cirka 95% av de som drabbas har arbeten eller fritidsintressen som belastar hand och underarm. Problemet uppstår på grund av överansträngning av handleds- och fingersträckarna. Man vet att risken att drabbas av besvär ökar efter 35 års ålder, för med åldern förändras olika strukturer i muskler och senor. Man vet också att om besvären kvarstår i mer än 3 månader är risken stor för att utvecklas till ett kroniskt tillstånd. Det är därför angeläget att rätt behandlingsmetoder sätts in. Vi vill i den här videon belysa området och ge förslag på en behandlingsmodell. Många kan känna igen smärtan som kommer i olika aktiviteter. Det gör ont i armbågen när man till exempel skruvar, tar ner en perm, spikar eller hälsar på någon. Alla dessa aktiviteter involverar handledssträckarna. För att behandlingen ska ge effekt är det viktigt att ställa rätt diagnos från början, vilket inte alltid är helt enkelt. Minst 2 av följande test ska vara positiva. Smärta på epikondylen vid palpation. Smärta på epikondylen vid isometrisk motstånd på handleden. Och smärta på epikondylen vid isometrisk motstånd på långfingret. Är det här ute där ont? Mm. Ja, det där. Hur ont gör det där? Ja. Där tror jag. Så där ont, ja. Pekar du med den handen var det gör ont någonstans. Och efteråt så talar du om och visar på stickan hur ont det gjorde. Mm. Mm. Håll emot nu. Håll emot. Håll. Ja, det är där. Det gör ont där ute. Ja, och hur ont gör det? Ja, det var värre. Där. Så ont gör det. Ja. Och sista testet är, håll upp handleden lite grann. Spreta med fingrarna. Och håll emot när jag pressar ner det här fingret. Håll emot. Håll. Ja. Det gör ont på samma ställe. Och hur ont gör det? Ja, det är någonstans där också. Den första, det andra, sista. Man ska utesluta att patienten har andra problem som referred pain från cervikal kolumna, det vill säga cervikal rizopati, och skuldermuskler, så kallade trigger points. Inflammatoriskt tillstånd i radiohumoralleden som synovit, artrit, fibromyalgi, nervus radialis entrapment, artros i radiohumoralleden och lateral instabilitet, vilka kräver andra behandlingsalternativ. Programmet består av excentrisk muskelträning av handledssträckarna, stretching av sträckar och böjar i underarmen kombinerat med epikondylitbandage att använda i arbete och fritidsaktivitet och handledsstöd att ha på natten. Programmet utförs i form av självträning en gång per dag under 12 veckor. För att detta ska fungera krävs att patienten är motiverad, informerad och disciplinerad. Patienten för träningsdagbok i vilken han registrerar den aktuella träningsvikten och markerar att han utfört träningen dag för dag. Om någon reaktion på träningen uppkommer noteras detta. Vi vet att i alla träningssammanhang är uppvärmning viktigt. Innan den egentliga träningen påbörjas ska patienten utföra en aktivitet som till exempel joggning eller aktiva obelastade handledsrörelser under ett par minuter. Syftet med rörelsen är att öka blodcirkulationen i de muskler som ska tränas. Målet med stretchingen är dels att förbereda för styrketräningen och dels motverka stramhet. Armen och håll, böjer handleden nedåt med handflatan mot dig. Och sen håller du så en 15-20-30 sekunder till du känner att det slappnar av. Och sen upprepar du det ett par gånger. 3 gånger om det behövs. Sen armarna igen sträcker du. Vänder nu handflatan upp istället. Och gör precis samma sak. Att du böjer handleden nedåt. Men nu handryggen emot dig. Du kan ta med fingrarna där också om du vill. Så, och så håller du där en 15, 20, 30 sekunder. Till du känner att spänningen i muskeln har släppt. Och sen så tar du ner. Och skakar loss och så upprepar du det så många gånger du behöver. 3-5 gånger. Om man har problem med nacken eller axlarna kan töjningen istället utföras med armarna sänkta.
Vi har funnit det lämpligt att män startar styrketräningen med en vikt på 1 kilo och kvinnor med vikten 0,5 kilo. För att uppnå styrkeökning bör belastningen successivt ökas. Vi rekommenderar en ökning på 10% varje vecka. Lättast åstadkoms detta om man har något träningsredskap som man fyller med till exempel vatten, vilket underlättar doseringen. Den här hanteln är ihålig och rymmer cirka 1,5 liter, lika med 1,5 kilo. Så här genomförs styrketräningen. Sitt med underarmen på ett bord med armbågen i 90 graders böjning och med hand och handled utanför bordskanten. Håll en vikt i handen med handleden rakt. Så sänker du handen under 10 sekunder i en jämn och fin bana. Och ända ner till där, ja, avlägsna vikten. Går upp med handen tom, sätter i vikten igen i utgångsläget. Och fortsätter så i 15 repetitioner. Den avslutande stretchingen utförs på samma sätt som före styrketräningen. Hur har det gått nu med träningen? Har det gått bra? Jo, ja. Jag mår bra, det känns jättebra. Är du på gång tycker ja, du? Ja, finns det någon... Patienten träffar sjukgymnasten cirka 4 gånger under behandlingstiden. Vi kontrollerar programmet efter 1 veckas träning. Uppföljning och utveckling av smärta och funktionsnedsättning inklusive greppstyrka sker efter 1, 2 och 3 månader. Redan efter cirka 4 veckor kan en del patienter uppleva en liten förbättring, och vid träningens slut efter 12 veckor är många helt bra. För en del patienter tar det dock ytterligare ett par månader, dock högst 3 månader efter avslutad träning innan de känner sig helt besvärsfria. Det är inget krav att patienten är sjukskriven under hela rehabiliteringsperioden. Hur gör man om det gör mera ont under träningen? Vi vet att det inte är farligt om man känner smärta över muskeln under eller strax efter träningen. Om smärtan sitter kvar en längre tid och om den är lokaliserad till laterala epikondylen, det vill säga det här benutskottet, då har träningen varit för hård och en sjukgymnast behöver ge råd om hur ett fortsatt program ska se ut. Erfarenhetsmässigt så är ett bandage över muskeln ett stöd för fortsatt symptomlindring. Bandage smärtlindrar när man använder handen genom att ett tryck läggs över muskelbuken. Med handen i denna maximalt extenderade position under vila så ges muskeln ett läge som tillåter avspänning. Patienten ska inte själv ändra på något i träningsprogrammet utan samråd med sjukgymnasten. Man måste se över arbetsplatsen och arbetsuppgifterna och försöka anpassa dessa för att lindra patientens besvär. På vår klinik har det inte förekommit att patienterna fått återfall. Om det uppstått besvär igen i armbågsregionen har det varit av andra orsaker varför patienten rekommenderas att ta förnyad kontakt för att genomgå ny klinisk undersökning.